Och här är vi nu vid Forsakar, ett av Skånes få vattenfall. Forsakar, någonstans mellan Brösarp och Kristianstad. Och det är kanske svårt att se på filmen, men det här vattenfallet måste vara åtminstone 15-20 meter högt. Och sen från det här vattenfallet så flyter den alldeles underbart vacker liten bäck.